Vad går projektet Sätt färg på Göteborg ut på? Sätt färg på Göteborg är ungdoms- och sysselsättningsprojekt. Vi ska jobba ända fram till Göteborgs 400-årsjubileum år 2021. Värva ungdomar till måleribranschen och rusta utsatta bostadsområden. Mm. Hur kommer det här projektet att gå till? Vi jobbar i en slags trestegsraket, men först en kort pröva på praktik. Ett par veckor bara när man får testa då, vara med om ett roligt event. Och sen längre praktik i allmännyttan, 3 till 6 månader. Och sen vuxenutbildning eller en lärlingsanställning. Mm. Men varför gör ni det här projektet? Måleribranschen har ju ett behov av att värva ny arbetskraft och bostadsområdena behöver rustas upp. Så vi slår ihop de här två sakerna till en möjlighet. Vad är det långsiktiga målet med projektet? Att rusta miljonprogramområden och värva ungdomar så att vi räknar med att 100 ungdomar i stadsdelen Angered ska få permanent jobb genom projektet. Mm. Men vad händer med alla ungdomar som inte vill bli målare? Vi har ju sett att man ofta har tappat gnistan när man börjar. Man har varit lång tid arbetslös, man kanske aldrig har varit ute i arbete. Men genom att vara med i en kul aktivitet eller ett event så får man träffa då andra ungdomar. Man får träffa riktiga arbetsgivare och man får chansen att visa upp vad man kan och vill. Så kommer gnistan tillbaka. Mm. Sen kan det leda till helt andra yrkesval. Vad vill du säga till ungdomar i min generation som sitter hemma och är arbetslösa? Kom och var med i ett kul event. Ta chansen att träffa riktiga arbetsgivare och ta chansen att göra någonting i staden som syns för alla. Tack så mycket. Det var väldigt trevligt att få höra om framtidsplanerna. Tack så mycket. Hela den långa vägen. Ja. Det passar väl bra.